Och under söndagen tog resan slut för denna gång när det var Tommy Körberg som stod i fokus. Det sista programmet för säsongen bjöds på sagolika sångnummer och en hel del överraskningar. Bland annat dök stjärnans tre barn upp och överraskade stjärnan med ett sångnummer. Dessutom gästade även Tommys bästa vän Kjell Bergqvist, Vilket liv, för att prata om deras vänskap. Och det blev särskilt känslosamt när de pratade om Körbergs kamp för sitt liv när han låg på sjukhus för drygt 2 år sedan. Jag lovade att inte ringa varje dag. Men vid 2 tillfällen fick jag komma in och sitta med Tommy i sjukrummet. Och jag kan säga att när jag åkte därifrån, jag grät hela jävla vägen hem. För jag kände att det här kommer gå åt helvete för Tommy. Så kändes det, det var så jävla mycket ärr och slangar och skit överallt, berättade Kjell i programmet. Men efter söndagens program är det slut med Vilket liv, åtminstone för denna gången. Innan helgens sändning gav TV4 ett något kryptiskt besked om nya tittarfavoritens framtid i kanalen. Det är otroligt roligt att tittarna har uppskattat Vilket liv. Och responsen har varit stor. Vi återkommer om nya besked gällande programmet längre fram. Till dess kan man njuta av alla hyllningar av Björn Skifs, Lena Philipsson, Robert Gustafsson, Susanne Reuter och Tommy Körberg på TV4 Play, skrev programmets exekutiva producent Caroline Norby då. Men även om TV4 ger ett osäkert besked kring om det blir fler program, råder det ingen tvekan om vad tittarna vill. På Nöjeslivets Facebook-sida väller hyllningarna in till René Nyberg och många vädjar nu till kanalen om att få se en fortsättning. René är en oslagbar programledare som lockar ur sina gäster det bästa och det sämsta på ett oslagbart sätt, skriver en person. Bästa underhållningen på flera år. Ta bort alla repriser. Fortsätt med detta program. Låt oss få en fortsättning. Vi behöver det, skriver en annan. Absolut vill man ha det kvar. Det bästa som hänt på länge. Ta inte bort något som är så bra, skriver en tredje. En av de bästa programmen på många år. Det är en självklarhet att det får fortsätta. Vi har ju massor av artister och skådespelare som är värda att hyllas, skriver en fjärde. Det här programmet är bland det bästa som sänds på mycket länge, så snälla plocka inte bort det. René är en så skicklig programledare, skriver en femte.